Tjena! Idag ska vi göra lite fisk och ris med lite dillsås. Låter detta spännande? Häng med! Det vi behöver idag, det är ju såklart fisk. Vi ska ha snabbris, 3 minuters. Vi ska ha lite majsena, salt, citronpeppar, dill och gräddpulver. Där, då har vi gjort oss en liten fin rätt igen. Jag glömde säga det, jag tar 30 gram med fisk. De är ju ganska stora bitar. Så jag hackar ner dem med en kniv till små bitar. Så de blir som en... Såna. Så små tärningar. Svårt att se kanske. Så, då sticker jag ut i skogen så får ni se när jag käkar detta goda. Så där. Jag har fyllt på vatten så det täcker och lite till. Ruskar om. Som vanligt. Lägger jag den i min lilla burk där. Får den svälla i. En kvart i alla fall. Tror jag. Fisken kan bli lite hård. Men det är nog för den är så himla torr. Ja, det är ju meningen att den ska vara torr. Då håller den ju länge. Så återkommer jag här om en liten stund. Så där. Nu har det nog gått ungefär en kvart. Kanske 10 minuter, en kvart. Jag glömde ta tiden riktigt, men där ser. Kolla, väldigt krämig och god där alltså. I den här. Den är lite varm att hålla i. Nu ska vi se här hur det här smakar då. Mycket bra. En väldigt god fiskgryta. Eller fisk och sås. Idag blev fisken mycket mjukare än vad den blev häromdagen när jag provade den här. Ja, jag vet inte om jag sa det förut, men fisken har jag beställt
Islandsfisk. De säljer torkad fisk. Jag lägger en länk nedanför till dem också. Jättebra. Den här åker med garanterat på nästa fjällresa i alla fall. Jajamän. Vi sticker igen här om ett par veckor i Åbrorsan. Så missa inte det. Kommer ett äventyr från det också. Ja. Det var väl egentligen allt från den här lilla filmen med fisken. Så undrar ni vad jag sitter på för konstigt ställe, men jag är på Giftstugan i Borås. Jag har varit här och gått en promenad. Det kommer en film på det också. Lite längre fram. Så ja, får ni ha det så bra så länge. Syns vi nästa gång. Hej!